Hej på er, eller hallå, hoj, som man säger här i Tyskland. Jag vet att ni mår bäst i världen. Jag har plugget nu ett par dagar. Det är onsdag idag och jag kommer hit i måndags tror jag. Eller, var det måndags? Ja, vi kör. Eller söndags. Söndag kväll. Jag har i vilket fall varit här några dagar nu och pluggat. Och har kanske inte fått så mycket gjort som jag hade tänkt mig. Men det är så det är, för att jag kan inte sitta still och studera under en längre period. Så det är bättre att vi åker vidare och tar liksom en dag i taget. Annars kommer det inte gå ändå liksom. Idag är min plan att vi ska åka ungefär 5 timmar neråt, bara rakt ner genom Tyskland. Där nere så har jag hittat en hikingsträcka som jag tänker att jag ska gå och få lite energi. Jag vet inte om jag kommer gå den idag eller om jag kommer gå den imorgon, för jag tror att den är ganska lång. Kanske över en mil i alla fall. Det är planen nu. Jag hade inte en jättebra erfarenhet från Tyskland förra året. Och nästan alla som jag träffade var otrevliga och alla vägrade prata engelska så fort jag bara jag förstår inte tyska men jag pratar engelska. Alla bara typ var så jättebyta. Men den här gången, alltså gud, alla är så himla trevliga som jag har träffat. Alltså varenda en. Alla är så här supergoda och försöker och de pratar ändå liksom tyska, så jag fattar ju inte vad de säger. Men de förklarar så här ord för ord så man förstår lite grann och så liksom. Så att det är verkligen en big grej. Men jag är fortfarande inget så här. Tyskland för mig är inget så här wow att se. Så att jag kan lika gärna åka vidare söderut liksom. Det är nämligen så här att jag har hittat en sjö i Österrike som jag berättade om i förra videon. Och den vill jag åka till. Och sen så såg jag i mina kommentarer nu att någon skrev att jag borde åka i Dolomiterna. Så att det blir lite äventyr. Men just här i Tyskland så är det faktiskt, alltså jag tycker nog inte att det är jättekul. Men vi kanske kan hitta någon affär eller något sånt där. Bara ta det piano liksom, helt enkelt. Just det, jag har också fått jättekonstiga bett. Här, titta. Ser ni? Alltså superkonstiga bett. Eller någonting sånt. Så att jag hade som tur var lite kortisonsalva som jag har smörjt på, och nu har det slutat klia i alla fall, men jag har ingen aning om vad det är för bett. Så, då kan vi snart börja åka. Oj, nu är det en dag extra, alltså det har gått en dag till. För att igår så började jag må jättedåligt, det kändes som att jag skulle svimma och ramla ihop liksom. Så att nu har jag vilat ändå till och är nu på väg. Det finns en bensinmack här precis bredvid. Här har jag parkerat förresten. Om jag inte visat det. Här har det stått massa husbilar. Här är vattnet. Och ni ser här i bakgrunden att det står ett par husbilar kvar här bakom. Liksom. Som jag sa, det är ingen fancy parkering överhuvudtaget, utan det är en så här, en mellanlandningsplats känns det som. Vänta, nu får ni gå igenom bältet. Det har varit superbra i alla fall. Lugnt och skönt är det här. Man behöver aldrig tänka på någonting, för det är alltid campers här. Alla campers är så himla, eller husbilsmänniskor är så himla trevliga. Jag har träffat jättemånga gulliga personer som har varit ute och gått med sina hundar. Alltså det var en man, han hade en äldre man, typ kanske, ja men såhär 68, om vi tror, 68. Han har en liten fluffig vit hund, jag har sett honom flera dagar nu, och ut och går. Och han ser så glad ut, och så satt han idag på en bänk och lekte med den här hunden, och den har rosa koppel, och du vet de såg också. Alltså de var så söta, alltså herregud. Så nu har jag blivit kompisar med alla hundägare här. Så när vi ser varandra så säger vi hoj hoj, eller hallå hallå, liksom. Så att det är, eller guten morgen, säger de också. Varför blinkar jag för? Så, men nu startar vi bilen. Jag ska tanka precis här. Och då tror jag att det är sånt här som gäller. Vi ska kika. Men nu kör vi mot mitten av Germany. Jag ska bara sätta in en koordination också. Det jag gjorde var att jag har gjort en like, alltså jag har gjort en favorit på en av de här pinsen. Men just nu kan jag inte hitta vilken parkering som det är som jag har gjort som favorit. Så att jag ska bara leta upp den. För att jag vet att det var ett hikingställe. De har gjort om den här appen så att nu är den jättedålig tycker jag. Jag gillar den inte alls alltså.
ska kolla på den medan jag tankar. Det står så här på den här, vad heter det? På pumpen. Det står liksom Sursingsetkennen austersnyken grunden leder kein ticket plus karten. Vilket jag tror betyder typ att du måste förbetala eller någonting. Men jag vet inte. För det står på alla liksom, så det är inget fel liksom. Men det kan vara så att det, men de kan ju se att jag har en svenskregad bil också. Så att de kanske bara, aha, hon fattar ingenting. Vi får pröva, annars så får de väl säga att du kan inte tanka utan att förbetala. Typ, eller något. Men nu ska vi i alla fall tanka. Den började ticka på, så de fattar nog. De tänkte säkert, she's so stupid, hon kan inte läsa. Så att, nu tickar bensinen här. Vi är på en mack i Flensburg. Det ska bli kul att komma lite längre ner och gå. Jag har hittat en hike-sträcka som jag ska gå på. Och det kommer bli så himla kul, för att det är så fina områden här liksom. Det är fina områden i Sverige också, men det är lite annorlunda ändå. Nu tankar vi full tank. Det kostar 10 kronor liter, eller vadå? 100 cent liter. Det måste väl vara 1 euro liter. Ja, eller vad? Det himla roligt, nu hittar jag parkeringen förresten, men den kvinnan som stod i affären nu, det var exakt samma kvinna som tog min betalning förra gången jag var här, när jag åkte hem från coronakaoset liksom. Så det var roligt. Men jag tror inte att hon kände igen mig, om man säger så. Speciellt inte med en stor mask i ansiktet. Varför skulle hon känna igen mig? Jag har varit här en gång liksom. Så nu har vi en 4 timmar och 37 timmars resa framför oss. Men vilket jag antar är 5 timmar och 37 minuter. För det tar alltid längre tid än man tror att köra. Jag körde bakom en italienare jättelänge, en italiensk lastbil. För han körde så jättebra fart, tyckte jag. Då tänkte jag, men du kan ligga här bakom. Och nu körde han av på en napp och han körde av och jag körde förbi. Så tutade han och vinkade. Jag var hej då! Som att såhär, typ vad kul att du låg bakom mig så länge. Ha det, eller någonting. Jätteroligt, alltså. Det är så roligt på vägarna, för det är så många som är såhär, ja men andra campers och sånt som man vinkar på. När jag var i Göteborg så vinkade jag på någon camper jättemycket. One eternity later. Så, nu har jag precis kommit fram och Gud, jag har kört så himla länge. Nu känns det som så himla trött. Och ja, det är inte mer än så här det ser ut på den här parkeringen. Men däremot så finns det hike-sträckor. Och jag har stått och tittat lite här på nu. Tjufabladen i Berbotten. Ja, det måste vi kolla upp. Men i alla fall, jag tänkte gå en hiking-sträcka. Och här finns det 6 olika, tror jag. Jag tänkte kanske gå den här. Nu ska vi se.
Den här, där det är, nu vet jag inte om ni ser det, men det är får på bilden. Och det hade ju varit kul att se liksom. Men jag vet inte. Vi får se vilken jag väljer. Super bra plats där. Det känns som ett ställe där man kan vara en natt innan man åker vidare liksom. Ser ni Tyskland? Och jag är lite högre upp än mitten. Här nere är gränsen och där uppe är gränsen. Så här är väl typ mitten. Jag är där nu. Nu blir det mat. You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night. Kom precis en, kom precis en jättegullig tysk tjej som, ja, hon bara frågade massa grejer. Frågade om hon fick komma in och så. Och så skulle hon gå på en promenad med sin hund och så sa hon: här kan man gå jättelånga promenader i skogen i flera timmar. Det sa hon, ja det ska jag göra imorgon. Alltså jag är så taggad. Speciellt på den här rutten med fåren. För att jag gillar ju får liksom. Chips. Millen? Vad gör du? Guten Morgen mina... Varför gjorde jag så pis? God morgon, jag har sovit länge. Jag har sovit tidigt. Jag har sovit mycket. Alltså det känns bara så himla himla bra. Nu är det dags att gå på en liten hike. Och... ja, men den är 13 kilometer så jag tänkte att vi ska gå ut och kika här. Sätta på mig skor. Jag har med mig en banan, jag ska nog inte ha med mig ett ägg. Det är bara 13 kilometer liksom. Ni som har följt med ett tag vet ju att jag kan få lite blodsockerfall och sådana grejer liksom. Så det är bäst att ha en banana in my becknarväska så att man är kittad liksom. Alltså nu har jag stått och kollat på den här kartan där nere, hur man går och vilken väg som är vilken. I typ, ja, 5 minuter. Och jag fattar ingenting. Alltså jag förstår verkligen ingenting. Alla vägar ser likadana ut. Det är samma. De ska ha så olika mönster typ. Så att den här vägen jag går på nu, jag tror att den är 9 kilometer, inte 13. För att den har liksom ett grönt streck. Och den som jag ville gå har en grön, typ diamantformad grej i sig. Nu går vi upp för spacke här. Bra att träna. Rumpan. Så här ser skylten ut här nu. Och jag fattar absolut ingenting. Den som jag skulle följa var egentligen vit så där fast med en grön fyrkant i. Och den som jag istället gick efter var den där symbolen. Den vit med grön i sig. Och alltså jag fattar inte för att ingen, alltså det är massa olika kilometer så här. Ja men 0,2 det är till den parkeringen som vi var på och den måste jag komma ihåg namnet på. Parkplats Hollandsgrund. För här borta finns en annan parkplats Sekborn. Och jag fattar bara inte vilken väg det man ska gå. Undrar om de inte gjort det här lite mer komplicerat. Känner jag. Jag vet inte om ni ser den där hunden. Men ni fann där borta. De kanske har hunnit gå förbi. De är jättetrevliga. Jag bara, ja. Hon bara, är du ute på hike? Jag bara... Ja, det kan man väl säga. Fattar ingenting av det här alltså. Här är den här markeringen som jag går efter nu. Som ska vara 9 kilometer. Nej men. Där är en annan markering helt plötsligt. Vad i här? Det kommer se ut med att jag går 13 olika sträckor. Så det här är den här. Det är den jag går efter nu. Men där är en ring också. Och den såg jag inte där borta. Den ska vara en fyrkant i mitten, liksom. Den ska vara en fyrkant i alla fall. Så, men vi prövar väl att gå hit då. In i skogen. Som sagt. Jag som trodde jag var bra på att hajka. Jag hade liksom högsta betyg i orientering när jag var liten. Men det här är lite annorlunda för nu ska man följa skyltar, inte en karta. Här tror jag att det är någon som försöker förvilla mig med rosa pilar rätt in i skogen. Men hörni, den gick jag inte på. Nej, vi fortsätter rakt fram helt enkelt.
Alltså titta här, den här tycker jag är så himla fint. Murgröna som bara klättrar uppåt. Ser ni? Och vi är även på rätt väg. Här mitt ute i skogen. Är det tur? Alltså vi är verkligen i ingenstans kan man ju säga. Alltså jag kan säga så här att... Oj. Jag kan säga så här att de senaste skyltarna som jag sett, och det var länge sedan jag såg en skylt nu. Men de senaste jag sett så har jag inte ens sett namnet. Här är skyltar. Namnet på våran parkering. Så vi ska se om vi kan... om det finns någon namn på vår parkering här någonstans. Ja! Hollandsgrund. Gud vad nice. Och det står att det bara är 2,5 kilometer kvar. Jag tror att vi har varit ute typ kanske 1,5 timme nu. Eller något. Gud vad dåligt fokus det är. Hallå? Oj. Ja, den gillar tyska här nu alltså. Men jag tror som sagt att vi har varit ute typ 1,5 timme. Så det är väl bara några minuter kvar. Tills vi är framme antar jag. En jättehärlig väg att gå var det. Jag såg inga får, men det var väl för att jag gick fel väg. I guess. Titta. Parkplats Hollandsgrund. 1 kilometer. Wow! Fattar mitt skills. Vi hittar runt hela vägen. Jag känner, alltså nu är jag imponerad. Gud, vad är detta? Titta, det finns flera stycken. Aldrig sett några sådana här. De är ganska stora. Ah! Ajajaj! Ah, det var brännässlor där också. Jag gick rakt in i dem. Det finns ett träd här i Tyskland. Som jag bara har sett i Tyskland. Som jag ska visa er när jag väl hittar det. Det ser jätteroligt ut. Jag har aldrig sett ett sånt träd som sagt någon annanstans. Men när jag lägger vantarna på ett sådant så ska jag visa er direkt. Det är lite udda, faktiskt. Nu, precis runt hörnet här, tror jag att vi kommer kunna se våran bil. Där är röda faran. Vet du inte vad du vill göra? Va? Va? Vad säger du? Nej, hallå där. Hallå. Att du är busig. Att du är busig. Att du är busig. Okej. Nej. Nej. När vi kommer till Italien sen så ska jag fråga min kompis som bor där. Om de har någon bra veterinär. Så att jag kan cut his balls off. Nej men alltså jag måste kastrera honom. Han är blivit ganska... outhärdlig på senaste tiden faktiskt. Och jag tycker synd om honom. Alltså jag menar, stackaren får inte till det. Helt enkelt. Han skulle vem som helst bli deprimerad av liksom. Så att, jag tänker att jag ska kika på det i Italien i alla fall. De har ju så mycket hundar där så jag tänker att de är säkert bra på det liksom. Men hörni, nu tror jag att jag ska koka en till kopp kaffe. Och ta det lite lugnt. Plugga lite och liksom... ja, äta lunch och sådana saker innan det är dags att åka vidare. Men jag slutar den här vloggen här och nu. Så tack så jättemycket för att du har tittat till slutet av den här videon. Jag hoppas att du tycker om att hänga med på mina konstiga resor. Och jag hoppas att du mår bäst vart du än är i världen. Och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Ha det bäst, ciao!